Tjena, Adam William här, Hammarbandy. Precis var ner på Årsta nu och kolla in Hammarby fotboll med Kennedy och grabbarna. Och kommer stötta laget den 14 december på den nya Tele2-arenan, eller nya Söderstadion får vi kalla det till. Slog publikrekordet och första bandymatchen någonsin på den nya arenan. Gör det tillsammans. Vi ses.